Har du hört P4s intervju med mig? Jag ska lägga den här och sen kommer vi tillbaka och analysera den. Om du vill hoppa framåt så är det 1,5 minut ungefär. P4 Kronoberg kan avslöja att Liberalernas riksdagskandidat Ulf Erlingsson i Markaryd poserar på nätet med vad som ser ut som automatvapen och pratar om att använda dem mot människor. Samtidigt anser polisen att han inte är lämplig att ha vapen överhuvudtaget eftersom de tror att han inte bara vill ha dem för jakt. Han har ett överraskande svar på det. Så jag tror att polisen har gjort det här som ett hitjobb mot mig. Därför att jag är mot den venezuelanska regimen. Ulf Erlingsson är 5 på Liberalernas riksdagslista i Kronoberg och 9 på listan till regionfullmäktige. För några år sedan blev han uppmärksammad i riksmedia efter att han blivit kidnappad av den colombianska ELN-gerillan. Och han säger att den svenska polisen är infiltrerad av en stor internationell brottsorganisation som ser till att han inte får vapenlicens. Det är ett nätverk i många länder och den högsta chefen är Putin. På Ulf Erlingssons YouTube-kanal kan man hitta utförliga teorier om Atlantis och att Homeros berättelser om Odysseus i själva verket utspelar sig i Sverige. Han lägger också upp klipp där han poserar med vapen och argumenterar för att folk ska få ha skjutvapen för självförsvar men också för att störta regimer. Polisen skriver att de kan inte vara säkra på att du ska använda dina vapen till jakt. Mellan raderna skriver man väl då att du är beredd att skjuta människor eller man är rädd för det. Vad ska man tänka som väljare när man hör det? Polisen hittar på saker och ljuger som en hästtrava. På YouTube så pratar du ju ändå om att använda vapen mot människor. Jag tänker, är det inte rimligt att polisen då väger in det i sin bedömning? Tycker du att det är rimligt om de skjuter ihjäl dig? Alltså, tycker du att det är rimligt att polisen säger att man får inte försvara sitt eget liv? Jag frågar ju dig, när de ska bedöma lämplighet och de säger att det är inte säkert att du vill använda vapen bara till jakt. Alltså polisen följer inte lagen. Det är det som är problemet. Polisen följer inte lagen. Polisens presstalesperson Thomas Johansson säger att Ulf Erlingsson bör anmäla den infiltration han misstänker och att det i så fall kommer hanteras av avdelningen för särskilda utredningar. John Riggebo, P4 Kronoberg. Ja, det var deras intervju. Men låt oss nu titta på vad som verkligen hände. Hela intervjun. Och jag kommer att göra lite kommentarer och visa bakgrund. Ta till exempel den där bilden de la upp på webbsidan. Den säger de att det kom från ett YouTube-klipp. Den YouTube-videon ligger inte på min kanal. Den ligger på Operation Libertad Venezuela. Och den är sedan många år privat därför att det som det handlar om är inte längre aktuellt. Den lades upp den 15 augusti 2017. Dagen efter att de hade arresterat kapten Caguaripano. Som fortfarande sitter häktad som fängslad som politisk fånge i Venezuela. Torterad. Ännu idag när jag spelar in detta. Så med det sagt, låt mig visa vad den videon egentligen handlar om och hur fullständigt falskt de använde den bilden. María Corina Machado y 20 Venezuela han decidido ir donde quiere el pueblo y no donde quiere la MUD. Y eso está bien. Ahora, anoche o ayer agarraron a capitán Caguaripano y el primer teniente Jefferson. Y ellos habían figurado como líderes de Operación David. Muchos ahora se desaniman porque piensan que con eso se cayó Operación David. Obviamente no es el caso. Cualquier persona puede colocarse un uniforme militar y vestirse así con una bandera en la pared, sacar un arma militar, jugar Rambo. Där kom skärmdumpen. Det var inte miniatyren för videon. Den var inuti videon. Och som du ser så är kontexten 180 grader diametralt motsatt vad de vill ge sken av. Jag frågade han på P4 John vilken video han hade hittat den i och har inte fått något svar och kommer säkert inte att få det eftersom videon är privat. Så var har han fått den ifrån? Polisen. Den som har misstolkat det så, för att använda ett snällt ord för ljuga. Det är polisens underrättelseenhet i Malmö som använder det som argument för att neka mig vapenlicens.
Tror du fortfarande på polisen? Men låt mig visa lite mer av den här videon, för kontexten är viktig för min kandidatur till riksdagen. Pero eso no es lo que le convierte a líder. Lo que le convierte a líder es tener la estrategia, la inteligencia, saber tomar las decisiones correctas. Ja, vad tycker du? Var det etiskt försvarbart som de använde den bilden? Låt oss titta på hela intervjun nu. Och jag kommer kanske att stoppa lite grann för att ge några kommentarer. Men i princip så tänker jag låta dig titta på den hela vägen. Den är ganska lång tyvärr, men i intresse av att ha öppenhet mot väljarna så visar jag hela. Sen när vi var klara så sa hon som följde med John, Petronella tror jag han heter, att hon såg några böcker som jag hade liggande där och ville att vi skulle prata om det. Och eftersom de tog upp det ämnet så tar jag också upp det här. Och i intervjun, eller rättare sagt i inslaget på P4 så nämnde de att jag hade varit kidnappad av den marxistiska ELN-gerillan som odlar coca och framställer kokain i Colombia och på gränsen till Venezuela. Men de nämnde inte det i intervjun. De frågade inte mig om det. För hade de gjort det så skulle jag naturligtvis ha sagt att ELN tog mig till Venezuela, höll mig i Venezuela, där jag blev förhörd av representanter för den venezuelanska regimen. Och när de släppte mig så släppte ELN-gerillan en video där de anklagade mig för att vara spion. Och FBI sa till mig efteråt att det där är i princip en dödsdom mot dig så du måste vara försiktig resten av ditt liv. Och det utelämnade de i diskussionerna om vapenlicens och självförsvar. Så lyssna på det här med självförsvar som jag säger och jämför med hur de klippte bort de väsentliga delarna i svaret, i den inslaget rättare sagt. Ja, du nekas ju vapentillstånd. Vad tänker du själv om det? Ja, det får stå för polisen varför de har gjort det. Vad är din bild av deras beslut? Ja, de nekar ju det på grund av en undersökning av lämplighet. Och de tog aldrig ställning till vapenansökan som sådan. Men för att förstå det här så måste man titta på bakgrunden. Jag har ju varit aktivist för demokrati i många år. Och som demokratiaktivist så har jag hjälpt folk som har levt under en förtryckande diktatur. Som begått brott mot mänskligheten, folkmord. Och då var det ju tvunget för folk att protestera för att liksom visa, för att tvinga diktaturen att visa sitt ansikte. För en diktatur fungerar ju så att den använder propaganda för att hålla sig vid makten. Och tills de blir tvungna att bruka våld så brukar de inte våld. Men när folket börjar protestera alldeles för mycket, då kommer diktaturen att bruka våld. Och den situationen, den råder ju i Venezuela. För Venezuela är ju ett land som har tagits över av internationell organiserad brottslighet. Så det är alltså en captured state. Och det är en situation som vi nu ser upprepas i USA. Och då var jag med som rådgivare till den venezuelanska motståndsrörelsen. Och när de protesterade då visade regimen sitt rätta ansikte och började skjuta med skarpa skott, men också med gummikulor på protestanterna som var obeväpnade. Och i det läget så var det ju då så att de försökte ju försvara sig och skydda sig med någonting. Och i det läget så hjälpte jag dem med att testa olika sorters sköldar och så genom att beskjuta dem. Eftersom i USA får man ju köpa vapen utan att ha licens. Men jag har ju förresten rätt att bära vapen så att jag har rätt att bära pistol i USA. I USA ja, men ja. Nu är vi ju här. Varför sa du så? Jo, jag tänker att polisens tillstånd, att de inte ger dig tillstånd att ha vapen här. Tror du att det har att göra med att jag har tillstånd i USA? Nej. Men varför sa du så då? För att det är det jag vill prata om. Ja, i alla fall så jag hjälpte alltså dem att att testa skottskydd.
Och för att göra det så hade jag då olika kalibrer av vapen. När jag flyttade till Sverige så gjorde jag en vapenansökan till polisen där jag berättade hela den här historien och sökte licens för att ta med de vapen som jag hade använt ifall jag skulle behöva fortsätta den här verksamheten som ett special, det är alltså inte licens för jakt eller för sportskytte utan för speciellt ändamål. Och då svarade polisen att de svarade i princip att han ringde till mig och sa att om du drar tillbaka ansökan så kan du få licens på en kaliber 22. Men om du inte drar tillbaka ansökan så kommer du att få det väldigt svårt. Och jag drog inte tillbaka ansökan och då så lämnade de över ärendet till polisens utredningsenhet som skrev en fullständigt nonsensrapport om att jag inte skulle vara lämplig som vapenägare. Och jag anser att det är polisen som är korrupt. Jag anser att polisen är helt korrupt. Och jag menar på att de är nog infiltrerade av den här organiserade brottsligheten. Så jag tror att polisen har gjort det här som ett hitjobb mot mig. Därför att jag är mot den venezuelanska regimen. Och att den svenska polisen är lierad med internationell organiserad brottslighet. Vem är det du tror har infiltrerat polisen? Den internationella organiserade brottsligheten. Det är ett nätverk i många länder och den högsta chefen är Putin. Så man skulle kunna säga att det är Putins organisation som i förlängningen ser till att du inte får vapenlicensen? Är det så jag ska... Ja, i väldigt stora drag så ser jag det så. För att det här ute, där borta så skedde ett mord på Lars Vilks. Och polisen kallar det för en olyckshändelse. Och det är helt klart att det var ett mord. Och varför är polisens högsta utredande organ, de som utreder brott av polisen själva, varför kallar de det för en olycka när det var ett mord? Och varför ljög de för mig när jag undersökte det? Den svenska polisen är, som jag ser det, infiltrerad av internationell organiserad brottslighet. Och det är därför jag ställer upp till riksdagen. Därför att jag har många års erfarenhet av att kämpa mot den typen av organisation. Du var inne på det här, den här lämplighetsbedömningen då som det landar i. Som är i vägen för det här tillståndet då för dig. Polisen bedömer att du är en olämplig vapenägare. Är du det? Absolut inte. Jag har tillstånd att bära vapen i USA. Och det tillståndet ställer mycket högre krav på en polisundersökning än vad de gör här i Sverige. Jag läste, polisen skriver att de kan inte vara säkra på att du ska använda dina vapen till jakt. Mellan raderna skriver man väl då att du är beredd att skjuta människor eller att man är rädd för det. Vad ska man tänka som väljare när man hör det? Polisen hittar på saker och ljuger som en hästtrava. Det är bara lögn. Ja, det är fullständigt nonsens vad polisen säger. Fullständiga nonsensargument och en undersökning som inte håller vatten. För jag har ju kollat på din YouTube-kanal och det är ju tydligt att du har intresse för vapen. Ja, och det beror på... Jag hade inte det när jag var ung. Men där jag var i USA och bedrev min verksamhet så var jag omgiven av kriminella. Och de skuggade mig hela tiden. Varje timme under dagen, bara på natten åkte de därifrån. Skuggade mig. Flera gånger har de gett mig döda duvor som varning. Att jag ska hålla tyst och sluta prata om Venezuela. Så jag har mottagit mordhot och jag har blivit skuggad på motorvägen och på vägen hem så gott som dagligen i 10 år. Och när jag tog upp det här med en som var före detta chef för den militära underrättelseenheten i Venezuela, general Carlos Peñalosa, så sa han till mig att ja, det är helt klart att de försökte preja dig av vägen på samma sätt som de hade gjort med honom 2 veckor tidigare. De försökte mörda honom några kilometer från där jag bodde. Och han gav mig rådet att skaffa en pistol och då skaffade jag en pistol. Och sen kom det ett mordhot till. En gång var det en duva med ett kulhål i halsen. Men jag hade spelat in en video här ute i backen där du tog kortet. Och när jag kom tillbaka till Miami
så låg det första dagen en duva med ett kulhål i halsen. Alltså en signal från maffian. Prata inte mer eller du kommer att dö. Och en annan gång hade de vridit nacken av den och kastat in den bredvid min båt på tomten. Så jag har tagit emot mordhot. Och den andra gången så skaffar jag licens att bära pistol. Inte bara att ha en pistol utan att faktiskt bära pistol. Och åtminstone en gång så blev jag tillfrågad om det av en som var där. För jag hade upptäckt att de hade skuggat mig. Och jag gick runt och tittade. Och då kom han fram till mig och så frågade han, har du det där du vet? Och så gjorde jag så här på fickan. Efter det slutade de skugga mig. Jag hänger inte riktigt med. Var det här i Sverige? Eller? Det var i Miami. Det var i Miami. Så att det där att jag började bära vapen, det var därför att jag var hotad av internationell organiserad brottslighet. Den brottslighet som jag bekämpade genom att hjälpa folket i Venezuela att återfå sin demokrati. Jag tänker om vi går tillbaka till polisens bedömning av att du är olämplig då, som de säger, du håller inte med om det. På YouTube så pratar du ändå om att använda vapen mot människor. Och jag tänker, är det inte rimligt att polisen då väger in det i sin bedömning om hur du ska använda vapen? Tycker du att det är rimligt om de skjuter ihjäl dig? Nej. Alltså, tycker du att det är rimligt att polisen säger att man får inte försvara sitt eget liv? Jag frågar ju dig, när de ska bedöma lämplighet och de säger att det är inte säkert att du vill använda vapen bara till jakt. Alltså polisen följer inte lagen. Det är det som är problemet. Polisen följer inte lagen. De har sin egen tolkning som står helt bortom lagen. Och dessutom så, jag överklagade här i domstolen och domstolen bröt mot alla rättegångsregler. Det var rena kangaroo court. Fullständigt vansinnigt. Det var i Växjö. Vi har ingen rättssäkerhet i det här landet. Och förresten skickade polisen en gång hit 4 poliser för att undersöka mitt vapeninnehav. Och när jag talade om att jag har ju ingen vapenlicens så blev hon alldeles paff. Jag tror hon heter Lina från Malmö. Och jag har det inspelat på video. Jag har sett det. Ja, jag är ju från USA. Och i USA så behöver man ha ett papper på husrannsakan, annars får man inte gå in. Nej, i Sverige behöver man inte ha det. Vad heter du? Lina. Lina. Och efternamn? Det här heter YouTube. Är det till YouTube? Ja. Ja, men då vill inte jag medverka i någon YouTube-video. Och det har du inte någon rätt att undvika. Vad heter du? Det kan jag svara på. Inte när du filmar. Och vad heter du? Jag heter Samuel om du hjälper mig. Och vad heter du? Det heter jag nu. Och bilen har 21 22 10. Kom in. Jag har sett det. Så de bryter mot lagen och det finns ingen rättssäkerhet i Sverige. Fullständigt vansinnigt det här systemet och det är därför jag ställer upp till riksdagen. Därför att vi måste få rätt sida på det här landet. Det får inte gå till så att polisen ställer sig över lagen och att domstolarna inte lyder lagen. Jag förstår, men får jag ställa den frågan igen? För du hänger med i resonemanget, va? Polisen bedömer att du inte är lämplig att ha vapen för att de är rädda att du ska skjuta människor. På YouTube pratar du om att skjuta människor. Är inte det en rimlig sak för dem att åtminstone väga in? Vet du vad självförsvar är? Ja. Svenska lagen ger rätt till självförsvar. Sveriges lagstiftning ger människor rätt till att försvara sig själva och andra. Och den rätten i svensk lag är faktiskt mera omfattande än i majoriteten av delstaterna i USA. Problemet är att domstolarna inte dömer efter lagen. Men rätten till självförsvar är en mänsklig rättighet. Det är en mänsklig rättighet som polisen vill förvägra mig. Menar du att de förvägrar det genom att inte ge dig vapenlicens? Ja, polisen hävdar ju att det är olagligt att försvara sig själv. Men det är en mänsklig rättighet. Så polisen går helt utanför mänskliga rättigheter och lagstiftning. Jag menar att det är en mänsklig rättighet för vem som helst att ha vapen? Att försvara sig själv är en mänsklig rättighet. Ja, men det är 2 olika saker. Att ha Nej, det är inte samma sak.
Att försvara sig själv är en mänsklig rättighet. Och polisen säger att det finns risk att jag försvarar mig själv. Och det ska jag inte få. Okej. Men... Ja, nej, jag förstår hur du tänker i den frågan. Det finns ju klipp på YouTube där du riktar en pistol mot en kamera till exempel. Förstår du om polisen blir... Jag ska säga så här. Förstår du att polisen undrar vad du ska använda vapen till då, om de ser en video? Jag förstår att de här poliserna försöker att sätta sin situation som där de inte ska vara. För det är inte deras sak att bedöma. Vi har domstolar som ska döma. Det är inte poliserna som ska döma. Och det är därför jag säger att vi har ingen rättssäkerhet i det här landet. När poliserna sitter och dömer, då har vi ingen rättssäkerhet. Då har vi en polisstat. Men är det inte polisens jobb att avgöra vem som ska få vapenlicens och inte? Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Vem ska göra det? Till syvende och sist så är det domstolarna som ska bedöma det, inte polisen. Om vi struntar i polisen då och tänker det här utifrån ett väljarperspektiv. Du kandiderar ju till riksdagen som du säger. Det finns ju flera filmer där du poserar med vad som ser ut som automatvapen. Hur tycker du att man som väljare ska betrakta det? Jag är demokratiaktivist, som jag har sagt. Och jag hjälper folk att försvara sina mänskliga rättigheter. Och allt som jag har gjort har skett med det i åtanke. Situationen i Venezuela är fruktansvärd. Och den har inte förbättrats efter att Trump tog ut Maduro den 3 januari i år. Venezuela är fortfarande ett land som är fångat av internationell organiserad brottslighet. Och det här är det största hotet mot Sverige idag. Alla andra frågor är egentligen ovidkommande. Hotet mot Sveriges frihet och demokrati av internationell organiserad brottslighet, det är det största hotet. Och jag har visat med mitt agerande att jag vågar stå upp mot detta, även när mitt eget liv är i fara. Jag har läst också ditt yttrande till polisen i samband med den här det här ärendet. Du skriver att du arbetar under täckmantel med frågor som rör rikets säkerhet, underrättelseverksamhet och kontraspionage. Är det så? Jag är inte riktigt med på vad du syftar på där, vad det handlar om. Det står så i yttrandet som... Ja, men inte svenska rikets. Jag har ju hjälpt venezuelanska motståndsrörelsen. Okej. Arbetar du under täckmantel då? Ja, självklart måste man göra det. Man kan ju inte göra det öppet. Självklart inte, eftersom det är en kriminell regim som mördar sina motståndare. Mm. Hur går det till när du arbetar under täckmantel? Men det kan ju inte tala om givetvis. Du förstår att man blir nyfiken, särskilt om folk ska rösta på dig. Då är det ju, eller så här ska jag säga, om folk ska rösta på dig är det inte viktigt att de vet vem du jobbar för. Jag jobbar för mig själv. Som demokratiaktivist. Så jag har som privatperson lagt ner väldigt mycket tid och pengar på att försvara demokrati, frihet och mänskliga rättigheter i världen. Mm. Men du förstår det här att det står täckmantel, rikets säkerhet, kontraspionage. Du förstår att du tror att jag skulle jobba för någon organisation, menar du? Det låter så. Ja, nej, alltså den organisation jag jobbar för är min egen. Och de som är... Alltså, venezuelanska motståndsrörelsen består ju av väldigt många personer som på frivillig väg samarbetar mot diktaturen. Och det här med täckmantel då, du representerar dig själv men du låtsas representera någon annan. Är det så jag ska tolka det? Alltså, jag vet inte om täckmantel. Jag tror du tänker att du associerar fel på ordet täckmantel. Okay, under clandestinidad säger vi på spanska, alltså clandestin, jag vet inte hur man översätter det på svenska. I hemlighet så att säga, att man inte visar sig offentligt. Förstår du? Mm. För täckmantel, det associerar jag med att det finns en dold uppdragsgivare någonstans. Ja, nej, men det är inte så jag menar, utan att man gör det
anonymt. Mm. Så det är kanske en felöversättning, jag vet inte. Jag förstår. Och det här med kontraspionage då? Ja, alltså... Eftersom den viktigaste uppgiften man har i en befrielserörelse eller en frihetskamp är ju att spionera på sin motståndare. Och då bedriver de kontraspionage. Så spionage och kontraspionage sker ju hela tiden. Och som jag vill återkomma till det, alltså anledningen att jag ställer upp är därför att jag ser att Sverige går på samma väg som Venezuela har gått och som USA har gått. Genom att vara naiva och inte se den fara som den internationella organiserade brottsligheten utgör. För brottsligheten, det första de gör, det absolut första de försöker infiltrera sig i är polisen. Polisledningen. Och sen därifrån kan de sprida sig ut. För alla sådana organisationer som har rätt att agera i hemlighet som Säpo, det är ju guld värt för den organiserade brottsligheten att komma in där. Och därför är det absolut viktigaste vi kan göra som politiker att undersöka dem. Och den svenska riksdagen gör inte det idag för de har delegerat det till JO och sådana. Och det anser jag att vi måste ändra på den svenska grundlagen så att riksdagen får mera makt att undersöka som den har i USA. Vad skulle du göra som riksdagsman då, om vi leker med den tanken? Jag skulle arbeta för att få en grundlagsändring så att riksdagen får mera makt att undersöka på egen hand. Så att enstaka riksdagsmän och grupper av riksdagsmän kan gå in och kräva att personer som jobbar i det administrativa, till exempel polisledningen och så, att de vittnar under ed och att de måste vittna för riksdagen så som de gör i USA. Jag tror att jag har fått svar på alla mina frågor. Är det något du vill lägga till? Nej tack, det var bra så. Okej, kändes det bra? Ja, visst. Ja, här var det slut på den egentliga intervjun och så kommer vi till det här med böckerna. Så kan du lyssna själv på det och se vad du tycker om det. Därför att de nämnde ju också det i inslaget. Okej? Jag hade någon fråga. Det är väl dina böcker du har gett ut också väl? Ja. Då kan vi inte bara prata lite om dem också? Ja, det kan vi göra. Absolut. Ja. Jag har ju kollat på YouTube och läst på Facebook och sådär, så jag har lite koll. Men kan du, för lyssnarna då, som inte vet någonting om det här, kan du berätta, vad är det du har upptäckt och undersökt? Ja, jag har i över ett kvarts sekel studerat historia. Jag är ju naturgeograf, så jag har ju studerat på utvecklingen av naturen. Men sen så blev jag också intresserad av människan i detta. Och då har jag läst mytologi och så jag gav ut en bok om Atlantis 2004 och sen en som heter Finding Akaya i år, 2026. Och det handlar om då att försöka tolka gamla myter och se om man kan kombinera myterna med vad vi vet om jordens utveckling, geografi och geologi. Och det finns mycket kopplingar, så jag har hittat väldigt mycket kopplingar som gör att jag tror absolut inte att Homeros berättelse var myt. De var baserade i verkligheten. Men en annanstans än där folk har trott. Var var det? Här i Skandinavien. Akaya har jag kommit fram till och det säger jag i den boken. Det är Göinge. Och ordet har samma rötter, Akaya och Göinge har samma rot etymologiskt. Och där vi sitter nu i Finnveden, det var Epidauros, vilket det var, Homeros nämner det som en region med bär alltså. Och vad finns det här? Lingon. Finnveden betyder där man går ut i skogen där man letar av finner. Och bärrika Epidauron, det är samma sak. Epidauron uppe i skogen betyder det bokstavligt. Så Ithaka, Mykene, alla de platserna ligger i det som nu är Sverige. Det är bara Hellas. Hellas var skällad. Så Achilles, han var dansk och det förklarar och eftersom då Mykene var i Kivik och det är nog samma ord, K-I Kivik är nog från Mykene. Så Stens huvud var Mykene. Så det är nog orsaken till att Achilles och Agamemnon var så mycket i luven på varandra, för den ena var skåning och den andra var självhemma. Hur har du kommit fram till det? Genom många år av studier. Det är alltså extremt mycket arbete för att lägga det pusslet. För över
omkring 200 platsnamn. Och sen en natur som har förändrats väldigt mycket genom dessa årtusenden som har gått. Så det första jag var tvungen att göra var ju då att göra en paleokarta. En karta över hur det såg ut på den tiden. Och det har inte varit möjligt förrän de senaste åren. För innan det fanns det inte digitala data. Men nu finns det digitala data man kan stoppa in i ett GIS-system. Skapa en paleokarta och sen börja leta. Och också att de har digitaliserat så mycket ortnamn och så mycket arkeologiska data. Så det hade varit omöjligt att göra för 10 år sedan. För det fanns inte data. Och den här Atlantis-boken, den är äldre än så, eller hur? Ja, den är från 2004. Och där har jag associerat vissa saker från Platons beskrivning med Irland, men också att själva stan som sjönk, det är riktigt kul förresten, för att stan som sjönk med de koncentriska ringarna hade jag kommit fram till att det måste ha varit ett meteoritnedslag i Nordsjön. Och jag hade identifierat platsen ungefär där det var. Och så åkte jag till en Atlantis-konferens i Grekland och fick reda på att de har hittat ett meteoritnedslag just där. Outer Silver Pit heter det. Jag har faktiskt inte publicerat någonting direkt om det sen, men det som jag hade förutsagt har hittats och det hade rätt storlek och allting. Så jag betraktar den där slutsatsen om Atlantis som jag gjorde 2004 som bevisade att det var så. Och det du konstaterar där, det är att det är baserat på Irland? Ja, alltså att det är baserat på händelser i nordvästra Europa under många tusen år. Olika platser som har levt kvar i minnet. Och eftersom jag nu har identifierat att Homeros hjältar kom från Skandinavien, inte bara Sverige och Danmark utan också Norge och Åland. Ända upp i Norrland kom de ifrån. Jämtland också. Och Tröndelag. Det betyder ju att det är fullständigt logiskt att det minnet av Nordsjön och Irland levde kvar hos grekerna när de åkte ner till Grekland sen. För de bodde alltså här i Skandinavien och pratade grekiska. Folk pratade grekiska här på den tiden. Fascinerande. Ja, jag tror det är många som inte tror det. Men den bästa detaljen av det ska jag reservera för en senare bok. För jag har faktiskt bevisen för det, men jag tänker inte nämna det förrän jag har publicerat det. Okej, spännande. Men gud vad häftigt. Atlantis-konferens. Det lät trevligt. Ja, det var jättefint nere på, jag har glömt vad den hette, Milos i Grekland tror jag det var. Ja, där Venus-statyn kom ifrån. Hur mycket folk? Ja, det var väl kan det vara 50 personer från hela världen. Okej, spännande. Ja, vad kul. Men då tror jag vi är nöjda. Jag får ta en bild härifrån också. Absolut. Ja, nu har du sett hela alltet. Och vad tycker du? Min kommentar är detta. Han frågade om och om igen, vad ska en väljare tycka om detta? Och låt mig säga att det är inte vårt jobb, varken han som journalist på SR eller mitt jobb som kandidat, att bestämma vad du som väljare ska tycka. Det ska du bestämma. Vi ska inte ha några paternalistiska statliga media avlönade på skattebetalarnas bekostnad som talar om för oss vad vi ska tycka och tänka. Nej tack. Vi ska ha frihet. Frihet och demokrati. Och det är därför jag ställer upp till riksdagen på Liberalernas lista nummer 5 i Kronoberg. Så om du tycker att det jag står för är värt att försvara, så kryssa för nummer 5, Ulf Erlingsson. Och tack för att du tittar så här långt, och du får gärna subscriba och du får gärna dela och hjälp till med kampanjen helt enkelt om du tycker att detta är något som är värt att kämpa för. Frihet och demokrati.